I vårt tredje veteranprogram så kommer vi idag att träffa John Lassén i Jeppo. John Lassén har hunnit fylla 82 och han har upplevt då också våra krig, och inte enbart som veteran nu, utan John Lassén blev också krigsinvalid. De här åren, John Lassén, de här krigsåren, vad tänker du på när du tänker tillbaka så där på detta med kriget? Ja, för min del anser jag att det var oundvikligt, så att säga. Det var någonting som man måste igenom. Ja, det var det. Och vi små folk bestämmer ju inte sådant, utan det är andra som gör det. Så att det var att följa med. Just det. Ja. Du var också ung när det hela började för din del. Nu är ung och ny affärsanställd och hade helt andra planer för framtiden när plötsligt detta kom. Ja, det hade jag förstås. Jag hade varit i handelsskola i Helsingfors och hunnit få bort värnplikten 15 månader och varit hem min tid. Mm. Och du jobbade på affärssidan? Och jo, här på Esse handelslag börja med och sen här på Jepporovas handelslag. Och du är född i Esse? Ja, jag är född i Esse. Ja. Ytteres. Och vad tänkte du när du började förstå vad som höll på att hända 1939 på hösten? Ja, vi levde ju länge på tron att det går att ordna upp med ryssarna. Ja. Att få någon slags avtal. Ja. Men det visade ju sig sen att det inte gick. Och den som följde med den här historien lite från tidigare och hade bekanta som kände till ett och varje, gav ju också rapporter om att ryssarna höll på att föra trupper norrut. Många tåg fullsatt med ryska trupper som åkte norrut, och det var ju rätt och vis ett bevis för att de förberedde. Det var inte att tvila på vad det handlade om? Nej, det var inte det. Det var absolut inte. Det var absolut inte att tvila på, utan jag hade nog hela tiden den saken klar att det kommer att bli krig. Mm. Och förrän kriget bröt ut så mobiliserades då reserven för säkerhets skull? Jo, det gjorde vi. Det gjorde så. Och vi kom ju då dit till Vasa och börja med, och sen ner till Åbo. I Åbo låg vi ett par veckor. Så det var meningen att vi skulle till Åland och försvara Åland. Men det blev ingenting av med det. Men vi hade ju lastningsövningar där på båtarna flera gånger. Men sen så flyttades vi till Lappvik, heter det väl, där utanför Hangö, det där området. Och där var vi ju också ända tills, var det 20 december, när vi transporterades till Karelen. Mm. Då hade ju kriget redan brutit ut. Ja, det började ju 30 november. Men vi kom dit då först, alltså till Karelen. Mm. De hade ju då planer på att göra ett stormått där. Och då behövde de mera folk, och bråttom var det så att de satte två lok framför för tågen som vi åkte ner med. Och det var bara en paus under hela vägen från Åbo till där söder om Viborg, den där stationen. Hette det Johannes eller någonting sådant.
Och där inkvarteras vi då i vanliga gårdar. Mm. Ja. Och då var det det förband som du tillhörde, det var då JR9? Det var JR9 och första bataljonens första kompani. Jag var dessutom i första pluton, så det var lätt att minnas. Ja. Det var bara ett år hela vägen. Ja. Mm. Ja. Vad tänkte ni unga pojkar när ni skickades till Karelska Näset? De hade ju inte någon riktigt bra klang ens på den tiden, eller? Nej. Men jag måste säga att majoriteten tog det synnerligen lugnt på något sätt. Det var inga stora om och men och det var inga diskussioner. Visst såg man tårar, men att det hörde väl till. Ja, det är mänskligt och naturligt. Jo. När ni kom ut då dit i fronten, vilka intryck noterar ni när ni kom fram dit? Ja, jag ska väl säga att vi höll på med lite befästningsarbete så länge vi låg i där gården och efter en 9-10 dagar då transporterades vi ner till fronten. Det var finnar som hade legat på det området. Finska truppförband som hade varit där och vi kom då och bytte med dem. Vi hade en kifär på 30 kilometer, vad var det ungefär. Och det första som hör till när man kommer till en sån ny plats, det var ju det att man skulle orientera sig, och det var framför ställningarna, så slottet gav mig uppgiften att söka mig mot de ryska ställningarna och orientera vad de höll på med och hur de låg utplacerade ungefär. Det var mycket snö och det var något madla där i den snön sen. Jag hörde mycket ljud därifrån och hörde den bygga någon träbarack åt sig säkert. En tröst var ju det att ryssarna hade säkert inte så mycket bättre heller där. Nej, absolut inte. Nej, det hade jag absolut inte. För att det var ju nog många som inte hade något hus att krypa i. Vi hade ju det korsorna som var byggda. Och så hade vi på det där området också ganska bra skytteställningar på det området där vi var till först. Mm. Ja, det hade vi faktiskt det. Men kallt var det redan då? Ja, det var kallt. Det var kallt. Vi hade ju 30-40 grader kallt, men att det var nog den där karelska kölden var inte som den här vår. Den bet inte på samma sätt. Nej, det gjorde det inte. Så att det gick att vara ute och allt det. Det gick att vara ute och det var ju som vanligt. Alltså de där timmarna man hade den där posten, så var man där ute och så fick man krypa i varm kors och sen och så fort var det i kors och så vi hade ju inte rum alla till att börja med. Men att det gick genom att en del stod på posten och det här. Så kröp vi dit på det där lavarna fylld med granrissen. Mm. Ja. Nå, det där, hur såg det här liksom era dagar ut och sen efter det där? Ja, vi hade där i början så hade vi ganska lugnt får jag säga. Mm. Visst fick vi någon såra och en stupa. Men det var inte något krig som var någonting. Så där inte. Nej, det var det inte. Men då bytte vi igen så att Hartmans pojkarna kom i den där vårkors och vi kom lite längre dit ut efter Mosslin lite bakåt. Mm. Men vi hade ju ändå den där mossan framför oss där skyttegravarna gick och det besatte vi där. Sen var vi där ett par veckor kanske. Ja, det var knappt det. Och så bytte vi då så vi kom närmare den där ställningen där vi var förut.
Och där hade vi då, från den korsen hade vi ett skidspår som gick också in på den här mossen, 300-400 meter kanske, som vi då patrullerade. Och så var vi då ute efter skyttegravarna, men där var marken lägre, så att vi hade nog som det vanliga diken ungefär. Det är det som var det stora problemet, är att ni inte hade sammanhängande skyttegravar och det här då. Det hade vi nog. Det hade och vi ett nog. Avsnitt. Det hade vi nog, så att säga, men det var inte några skyttegravar som var någonting, utan det var som vanliga tägdiken. På ställen. Ja, det var kanske nog inte så mycket att nämna i sammanhanget. Nej, det var inte så mycket, men att det var någonting att gå. Ja. Men sen så visade grannens plötsligt mer aktivitet. Jo, det blev då sen, vi hade kommit till det där stället, så då vaknade ryssarna där. Och det var då en dag när de började så där med sina kanoner. Och följande dag så fick vi ju nog en sån eld över oss. Det var väldigt vacker skog där. Det stora och vackra träd och tät. Det var väl statens skogar där. Men den försvann nog. Det fanns inte ett träd på vi ska säga så där 60 meter bakom vår linje. Och framför det var det ju då inte just något träd. Vi hade den mossan då framför oss. Så att. Men det blev lite tändstickor allt. Ja. Men kanske vi kan nog säga att det sköt lite för långt. Det sköt över oss mycket. Men så ändrade elden och började skjuta framför oss där i mossan. Och vi måste ju skratta det lite vi hade kvar utav glädjen att inte nådde fram till oss. Men det sköt sönder den där mossen fullt med gropar. Och vi tänkte inte på förrän på kvällen. Det där kunde användas mot det. Där på kvällen då anföll de. Och kom nog ända upp till vår skyttegrav också. Men vi lyckades hålla den bort. Men när morgon kom så var groparna fyllda med ryssar. Ja. Det var det som var avsikten. Det var det som var avsikten, ja. Ja, så att på det sättet så grävde de sina skyttegravar. Ja. Där stekte de sina hästar och kokade sin mat på mossen sen 150 meter från oss. Nå, artillerielden var verkligen någonting i särklass, berättas det på det stället, och flygaktiviteten också. Ja, det var flyget var gjort för jämna där. Också på nätterna och kvällarna. De släppte de där lys i fallskärms som lyste upp vida områden. Ja, det gjorde det. I samband med att vi fick den elden över oss där då, så var det ju och sköts under det korsen där på andra sidan den mossan. Om vi säger att det var en djup mossa som gick så där, och så skyttegraven var vi runt och här, här på det här området, så där hade ju det där miljonkorsen, och det sköt ju sönder alldeles, så det kom ju att retirera det där som var där. Och en del stängdes ju in i det där cementkorsen. Men på det sättet så kom ryska trupperna dit och kunde anfalla oss från sidan och bakifrån. Så på det sättet anföll de då andra kompanier. Så det var den 13 på morgonen. Ja. Och då blev det ju vi också anfallit fram. De kom framifrån på oss. Så, och det där skedde ju tidigt på morgonen. Det var så där halvdagar. Och de sköt med spårljus ammunition både från framsidan och bakifrån. Så det var som att de skulle ligga under en hängmatta. Ja. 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 Hur stora formationer av flyg och stridsvagnar kunde det dyka upp en gång där? Ja. Hade ni någon uppfattning om hur? Nå, det hade vi. Men de kom så där på tre, och det kunde komma fem. Och så såg man ju att större
förband flög över oss. Ja. Ja. Men att det där som höll på med oss så var de ungefär i den klassen. Mm. Ja. Och det berättade sen att det var ett 4 kilometer område som de höll på och de skulle genom det här då. Och de hade 1300 eldrör som de hade till sitt förfogande ryssarna där. Jo, ja, när de skulle slå sig genom det. Mm. Ja. Och det var det skede som då genombrottet också kom där? Ja. Det kom på båda sidorna med oss. Mm. Men det kom inte över oss nog inte. 13 blev jag såra och då var det 8 man kvar i pluton. Men 14 ren så var det 2 man kvar. Så de delade upp det på andra och tredje pluton. Och sen, så första plutonen blev utplånad? Den blev utplånad, ja. Det var ju både, det var inte förstås alla stupa utan det var sårade. Ja. 2 var bortkommenderade från plutonen så det var bara 34 man. Ja, det var på det sättet. Och du blev sårad där då? Det här. Jo, 13 februari på förmiddagen. Då blev jag sårad. Granat kom och slog ner så där. En meter ifrån mig. Ja. Så att det gjorde över mig. Och då fick jag kärvor här. Så det slog av benet. Och så här genom handleden och genom armen. Men jag brukar nog tänka sen att jag hade en väldigt, väldigt tur. För att när den slog ner så där nära. Och tog i frysen mark. Så slog de där skärvorna upp där. På det här sättet. Och jag hade den där lilla diket där jag. Så det gick snett över? Ja, det gick snett över. Ja. Och det gick rädda dig? Det gjorde jag. Men det här betyder nog ändå att du behövde hjälp då för att komma bort därifrån? Ja, det kom ju dit och jag måste ju börja ropa på någon hjälp där. Utav de som var uppe på oss där. Och så for det tog folk från kors och sen som kom och plockade upp mig. Ja. Men du var vid medvetande hela tiden? Jag var nog medvetande, jo. Mm. Men jag kände ju att det var ljud i lårbenen så jag förstod att benen var över. Mm. Så fick jag nog här också nedanför. Jo. Jo. Då skulle jag ju försöka ligga på skidor och kravla med till korsen men det där blev inte någonting utan de fick nog bära med docent till korsen. Mm. För det här benet och skon den hakar i alla småheter och det där jordklimpar och saker så att det gjorde så ont så att de fick bära med till korsen. Där kom jag då till kvällen. Jag kom ju sanitärnband förband med och jag har splittat nya stövlar och sen skar upp stövlarna. Jag har fått dem till julklapp. Jag skar upp stövlarna och klippte upp byxorna. Och då sa han att stöveln var mer än halv med blod. Ja. Ja. Nå ja, de förband mig där och så fick jag då vara där. Det var ingen som kunde föra bort mig så länge det var ljust. Nej. Först 5 timmar då blev lite skymt så då förde de bort mig dit. Till den där matasten där de. Ja, den omtalade matasten. Ja, där de lämnade stupade och sårade. När det gick att bli transporterad bort därifrån utan att störas för mycket och sen när det mörkret. Jag låg ju där i pulkan och så kom en släde då med såra. Och men det var fullt i lådan men jag sa att ni kan ju binda mig efter. Nu går jag med pulkan. Att den kommer nog efter. Men när de då hade ju trän skälpt över vägen så de måste ju köra över det där träna och den där pulkan den bokade trän och så sa jag åt dem att ni måste nog lämna här nu att jag kan inte. Det gjorde så ont när de benpiporna var där och vartann i muskeln så att jag lämnade det där i pulkan och låg där
en tid så träffa en. Vi hade ju det där som inte hade så lätt med och vara i linjen. Så de fick ju små uppgifter där lite bakom. Så träffade en sådan komma där förbi då. Så drog han mig till den här granatkastarkorsen som låg där nära till. Så då hamnade jag in där i värme då igen i granatkastarkorsen. Och fick nog filtar och saker där. Och så hämtade mig sen så där 4 timmar på morgonen. Mm. Då bad jag av till ISP. Ja. Ja. Och där var det ju igen att se om det där förbanden. Och så sen till divisionssjukhuset där i Viborg. Mm. Men samma dag så kom jag att fara då vidare till... Vad är det stället het? Det var nog där som järnvägarna hade sitt sanatorium vid sidan utav Saimen. Och där hade ju då byggt till. Så att den dag jag kom in där, de körde ju oss med buss. Och jag kommer ihåg den där färden för att det kom en flygplan som mot oss och bussarna svängde över dik och rakt i skogen. Vi hängde i våra i bälten från taket. Mm. Och det var nog lyckat att inte slunga någon bort ur bädden. Ja, ja, det var det. Men ni blev inte beskjutna i alla fall? Nej! Märkvärdigt nog vart han tog den där flygaren och sen så att han inte... tappade bort det kanske? Ja, inte blev vi beskjutna, nej. De trodde ju det. Mm. Det kom 320 sårade in på det sjukhuset samma dag som jag var. Det var ju den där 13, då det var mycket, det är mycket sår och stupa och så vidare. Så att där fick jag då vara en månad. De skickade ju bort de som var lindrigare sår och så de förband dem och de som hade armbrott och sådant så de kom ju det här bort därifrån genast samma dag än vi hade förbundit den. Så därifrån kom jag med till Helsingfors till det här Mäheläinen sjukhus hade också blivit krigssjukhus och där var jag då sen tills i april. Då fördes jag till Röda Korssjukhuset där i Helsingfors och där skulle man då försöka få bort den där skärvan som jag har in i märgen här. Ja. Det är som en sockerbit som udden är bort på. Ja. Och det här slagit in i märgen. Men det var 2 unga svenska läkare som skulle verkställa där och de skar ju upp det här lite större så de skulle slippa till med sina tänger. Men det fanns inga bedövningsmedel den tiden. Så det blev nog inte någonting för dem inte. Utan de flyttade mig då i ett rum, ensamt rum och la mig på nytt i det där som de har för det här som har benbrott då. Så man låg ju benet uppåt så där och så hade man vikt, jag hade 12 kilos vikt som skulle då dra det där benet så att de skulle komma mot varandra. Men att det här, när de satt med dit på dagen så hade de glömt att sätta, de brukar sätta en sån där tjock fanerskiva under madrassen. För det där var ju tung ställning så att man fick ju inte röras om man säger. Ja, att för mig, jag drömde på natten, jag kastade handgranater och så skälpte hela faderullan. Och så drog det mig i golvet och benpipan stack ut ur benet. Så att där sövde de mig sen och gjorde det ordentligt det på natten det där. Så att jag vaknade först på kvällen, 6-tiden. Och då jag vaknade då så mådde jag väldigt illa. Det var ju det heter som de använde.
han spydde och det. Men då hade en kvinna från Ytteresse som var i diakonistisk skolan där hört om att det här kommit dit, och så kom hon, hade hon kommit dit, så hon satt där då jag vaknade i sängen. Så det var nog den förbindelsen jag hade med det här. En byggd någon under den tiden. Jo. Jag låg där tills i juni. Då bad jag om att få bli transporterad till 90-malmska sjukhuset. Så sa jag att nå, blir du nog bättre kött där än vad du, den köttsel du får här. Men att det var ju ett var ju där en ganska stor sal där jag låg, och det var nog bara finsktalande från Viborg och från främmande orter, så att man hade ju inte så mycket att prata om det, nej. Nå, efter en tid så skickade de mig nog, men det var ingen, de skickade mig nog till Jakobstad, men de skickade mig i en godsvagn, konduktörsvagn. Och jag låg där på vid station på perrongen, och folk kom och gick där i massor. Och allihopa hade någonting att ge. Jag räknade att jag fick 6 sådana stora limpor tobak. Mm. Och 12 paket choklad. Där på jag låg. När jag la mig den där vagnen, och den där var ju inte varm precis inte, utan men jag hade min filt, nej, men så det gick nog, men jag kom till senare också, så då frös jag nog så väldigt, så jag bad dem att lyfta mig i stationshuset då, och bara få något varmt att dricka där. Och där fick jag ligga då tills det här ett tåg kom som gick till Bennes. Det var meningen att det där första som jag kom med, så den skulle köra ända till Jakobstad, det var ju persontåg också. Men, och det var nog alarmerade vid Malmska sjukhuset, så att de kom ju till tåget och se, men ingen var där som med det tåget. Så det visste ju inte nog vart jag hade tagit väg, men att då de kom på kvällen och började städa det där vagnen där jag då låg, en sån där vanlig lastvagn. Det hade nog, det kom och sopa, det var så huvudspån i det. Så då hittade de mig där, där järnvägspersonalen, och så ringde de till Malmska sjukhuset. Då kom de ju och hämtade mig där då. Men jag hade sån där paus här på resan, så det var som det var. Mm. Ja. Nå, det där, du fick behålla ditt ben i alla fall och det här, och kunde du använda det sen efteråt, men det var ändå märkt för livet. Det var det. Då jag hade då varit där på Röda Korssjukhuset kanske 3 veckor. Så då sa de nog att de tar bort det, för att det blåna och liksom ben som man har uppåt så där blodet. Det börjar svartna. Så hade jag att de tar bort det. Men då sa jag åt dem att nej, det gör ni inte nå, men att vad ni får göra, så ni får gipsa det. Så jag får hålla det så där i lodrätt ställning. Ni får gipsa det en tid, och så tar ni bort gipsen igen och lägger med sträckförband. Då det gjorde på det sättet sen. Att, och det blev bra? Ja. Det blev bra när man kan själv bistå läkarna med lite goda råd ibland. Det var jag hade hört om det där, att det funkar på det sättet. Ja. Jag hade otur en gång till. Jag fick ju ligga här i Jakobstad då. Jag var sen i början på augusti, så sa hästen att jag börjar nog se så ful ut det benet, så du måste nog börja sätta ner det nu, så du får blod i det. Och så fick jag börja sitta i sängen. Och efter någon vecka så sa han, nu ska du fara ut och nu ska vi ge dig kryckorna, och så ska du fara ut nerför trapporna och dra fiskluft. Jag gjorde på det sättet, och jag hade aldrig gått med kryckor, men det gick bra att gå ner. Men
När jag ska upp på nytt så då var jag stödd på det här benet. När jag ska upp på trappan och så brakade det till på nytt. Men nu hade ju nog det där bråskan och tillväxten kommit igång. Så då behövde jag ligga bara en månad. Så då var det okej igen. Ja. Det kunde ha gått hur illa som helst. Jo, men att det lyckades på det sättet. Mm. Där kärvan så låg där i märgen, de sa att det förhindrar en tillväxt nu. Ja. Ja. Och från Jakobstad kom jag med någon gång i mitten på september till Runni hette väl, där utanför Idensalme. Mannerheim hade sitt sommarpalats som han hade fått efter vid frihetskriget där. Och där var en viborgare, 400 viborgare. Men vi fick två då från Österbotten komma dit och jag var en. Mm. Utan de som fick komma på rehabilitering dit då. Och det gjorde det gott? Ja, där låg vi den gamla metoden i tre baljor som var hett vatten och talbar. Mm. Där låg vi och badade i det där och däremellan så gymnastiserade vi. Mm. Ja. Det var den tidens rehabilitering. Ja. Nå, tiden gick i alla fall och när vi kommer till nästa vår så började det se illa ut för Finland igen. Ja, det blev som sagt så tog jag det där arbetet eftersom jag klarade det första. Mm. Och man hade ju lyckats skaffa från utlandet en massa vapen och saker så det var ju ingen brist på. Nej, utgångsläget var ett annat, men på många sätt får man säga. Ja. Jag hade ett bra gevär under vinterkriget, det var en fråga på om det. Jag hade ett ny gevär, men att det här, det var ju många som fick leva med det gamla ryssgeväret. Mm. Ja. Men de sov inte till sen när det andra kriget började, inte här i vårt lager. Det var för 1400 man det här lagret här. Mm. Och när vi talar om då det kommande kriget, fortsättningskriget, så då var du på plats i Jeppo igen. Kan du berätta lite om hur vad du sysslade med just då, just innan? När det blev krig. Ja. Du var ju väl återställd någorlunda. Nej. Det var du inte. Nej, jag var inte då ännu, inte var jag. Nå, det var som det vanliga lagerarbete och så var det ju och se om det där vapnen alltså. Ja. Se till att det var väringsmot. Mm. Och det här var på det sättet att du hade ett kontrakt med armén? Jo, jag hade kontrakt på ett år. Just det. Med armén. Så du hade arbete ordnat åt dig på samma gång då också? Jo, det var det. Det var det och det var nog det där. Han var kretschef här. Nej, Mille var kretschef där i Garneby. Mm. Och så hade han om det här också. Så var Vatsen på banken lokalchef. Mm. Det var det där som då höll på med mig med att nu ska jag ta hand om det där. Ja. Inte tror jag det nog levde precis i tron att det skulle bli krig heller inte. I mars, men att i varje fall, blev det. Ja. Och då blev Jeppo plötsligt uppställningshot för ett nytt regemente. Ja, det blev det. JR 61. 61, men det hade ju också första bataljon, men dessutom blev det skolningscentral då här till att börja med. Ja. Så förrän de flyttade till Nukalby så var det här i Jeppo då några månader skolningscentral här. Så hur såg det ut i Jeppo när Jeppo var skolningscentral? Det var ju ett kompani eller vad var det som ni hade här? Jo, det var det. Ja, det var det var ju här på samlingshuset det. Ja. Där hade de lagat en sån där högsängar. Mm. Och det var ju det här med det vi hade då på hösten just för att laga en ny parkettgolv där på samlingshuset. Och så kom det att spika högsängar som var på 3 och 4 sängar på varann. Det var inte, det var inte bra för golvet. Det var de där stora spikarna gjorde sitt. Ja. Men det var mycket folk i bygden. Ja, det var det. Som sagt, det var här några dagar det där också som första bataljonen. Det var i alla skolor och bönehus och alla sån där större hus. Och
fanns soldater då. Mm. Ja, så hade vi maskingevärskompanier på lite på Käppo. Käppo, ja. Där hade jag två baracker också. Mm. Och sen ett förråd där inne i ladugården där. Så det var sån där gasutrustning. Det var överhalare och gummistövlar och gummidräkter och kalk och de här gasmasker och massa annat. Och din uppgift då var att då hålla reda på hela det här lagret, ja, och förse då manskapet med det som de behövde. Precis det. Ja. Det gick ut på det. Ja. Och sen åkte då bataljonen iväg. Ja. Men du blev hemma här. Ja, jag blev hemma här med en del utav det som lämnade kvar. Mm. Till exempel allt det gasmaterial som jag talade om. Ja. Det låg kvar där i Jeppos också. Jo. Och så redogjorde jag då sen för Vasa och så blev jag. Som jag blev alltså att det kom och småningom den de kom underfund med att... Men du hade hittat en massa utrustning här som inte fanns i deras papper. Ja, precis. Och nya vackra stövlar som aldrig hade varit en gång på foten. Just det. Ja. Ja, mantlar likadant. Och de ville inte kännas vidare där, därför att det inte fanns i papperna. De trodde inte på mig. Men jag sa att ni måste komma och titta. Ni måste komma och titta hur det ser ut här. Ja. Det bör ha varit en viss glädje för en finländsk armés intendentur att hitta hundratals par nya stövelpar och allt annat. Jo. No, jo, det blev tajt i Vasa och sen så blev det ju skicka ner till södra Finland och det låg ju där i Borgotrakten då. Mm. Så de fick ju det då småningom. Ja. Det de inte ville ha till början med. Men ditt arbete här då så förutsatte också att du skulle röra dig på andra orter så du... Ja. Kan du berätta lite vad du färdades annars också och höll reda på arméns utrustning? Ja. Ja. Du var till... Rörde det över halva Finland egentligen? Eller åtminstone här i Österboasa och vad ja, det som jag... Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag nog. Ja. Ja. No, det här kriget i alla fall så var ändå inte ditt krig på det sättet att du måste ut själv. Du hade gjort ditt... Jag behövde inte fronten, nej. Men du besökte fronten i alla fall? Ja, det gjorde jag när jag förde det kompletteringsmanskapet. Ja. Jag minns den gång när jag förde dit till Leksa så då hade jag ju börjat slå igenom så de kom in mot Leksa, ryssarna. Och så hade vi en splitter ny väg där som... Vi skulle då fara efter när jag skulle föra den där manskapet. Men att vi tänkte bli omringade där, för ryssen har kommit så långt efter den där vägen. Så att vi hade eget folk bakom ryssarna sen. Mm. Men att det ordnade upp sig också. Det var bara patruller som kom från sidorna så där. Att det var inte något större besvär med dem. Och det här är så, den resan så ingick i den skyldighet kan man säga som du hade i och med att du hamnade som utbildare också för ett slag i Dragsvik, ja. Förstod jag det rätt? Ja. Hur länge kom du att vara i Dragsvik? 3 månader ungefär. Ja. Ja, eller i Dragsvik så var jag blev nog flyttad andra dagen, blev jag flyttad till Ekenäs. Ja. Så att jag var inte mer. Nej, just. Jag var i Ekenäs och sen. No, kriget tog slut sen på höstkanten till alla lättnad. Hur upplevde du det här krigsslutet? Ja, alla var ju lyckliga över det. Förstås. Att vi minst i land och det hade vi ju inte räknat med utan trodde ju en gång i tiden att Karelan skulle kunna få sina hem tillbaka. Mm. Men det visade sig omöjligt sen. Och vi fick det där gränserna som en gång tidigare hade varit. Då var det ju så att man måste säga att när de kom hem, de där ynglingarna som de hade ju blivit in som värnplikt i ung ålder och de kom hem här, så det var en massa utav dem som hade ingen skolbildning eller någonting. Mm. Så att då till exempel från Jeppo så blev det ju många som flyttade till Sverige och till städerna här, till Jakobstad och Vasa, så att det var många utav
veteraner som tar bort Jeppusen eller i skolor gick en del. Just så. Ja. Det där, du var här och tog emot de här 61 när de kom tillbaka då sen också och lämnade in sin utrustning. Ja, jag var här och tog emot dem och så hade jag ju då när de hade lämnat det här Jeppo så hade jag ju att börja skicka det där materialet till olika ställen som de då hade gett upp allt i klävägskruv till lumpfabrikerna. Och vapen och ammunition och allt sådant skulle innan. Mm. Fältköken, det sändes till Härtonäs och läkarutrustning och sådant. Det var tavast i hus dit det hamnade. Mm. Och när jag då sen hade tömt de där barackerna på nytt och ringde jag till Vasa och berättade hur det låg till och sa att nu kommer jag hämta mitt militärpass för att nu har jag uträttat vad som har blivit ålagt mig. Så då sa jag att nej, att det ligger inte till på det sättet utan nu ska Vasa militärlän sätta upp sitt vapenlager innan och du har blivit vald att fara till innan och sätta upp det lagret. Så att då kom jag med till Inha i november och fick då vara huvudmånad där med i det där arbetet. Mm. Det var ju inga byggnader där just då jag kom dit ännu utan de höll på och byggde och det var stora magasin och det blev sist och slutligen blev det väl 165 som det stora magasinet. Och jag kan säga att det där vapnen där låg snö, stora flygbomber som var som kakelugnar och där låg gevär i som vi säger pinor på 2-3 meter hög och 50-60 meter lång. Så där fanns nog vapen och maskingevär och allt möjligt. Sen vi nu hade fått det där, de hann inte lägga golv heller utan de satte bara stockar som golv och sen då trodor över de stockarna så då började de ju komma in. Jag hade 16 kvinnor som arbetade med att putsa de där gevären och 4 karar som höll på och reparerade som det var en verkstad där som det här de reparerade där i och så var det ju några man då sen som höll på och flyttade till lådan och vi fick börja sätta in dem dit i husen. En låda för varje grupp och där kom inga namn på lådorna utan varje låda hade sin plåtbricka där det var nummer på. Och vi hade ett motsvarande papper som gjordes i 4 exemplar. Kontrollkommission kom och hämta ett och så skulle vi ha till Vasa ett och jag fick lämna med ett så länge jag var där och var det fjärde tog vägen så vet jag inte själv eller. Det var väl i Helsingfors någonstans det hemma. Jo, vi hade där på innerstation så fanns en gammal stationsinspektor som kunde ryska. Han hade varit i Petersburg före kriget, frihetskriget. Så att han var sen och tolka när det där kontrollkommissionen kom och titta på vad vi sysslar med och hur vi anstaltar. Ja, det bör väl ha varit sådär ett intressant besök, eller hur? Jo, och det märkvärdiga var då de fick de där pappren där vi hade antecknat siffrorna på varje låda och så vidare. Och så där. De visste vad siffran betydde. Så jag har det för mig att det var det som var fadda till det där sättet att med siffror bara beteckna. Det började vara så. Ja. När du får iväg till Inha så berättade du att du ansåg att du hade gjort ditt. Du ansåg ju det nämligen vara kontraktsanställd men att det visade sig ja, att din anställningsform hade förändrats en hel del under tiden. Ja, du ansågs plötsligt vara värnpliktig. Ja, när vi kom till
som jag berättade, så kom jag tillbaka hit till Jeppo 42 när det gamla kom hem med sina saker. När vi kom till mars, då hade ett år gått sedan jag kom i tjänst här, och så ringde jag och sa att nu har jag varit det här året. Och jag kommer att visa upp mina papper. Då jag kom till Vasa så skrattade de åt mig. Och sa att hur jag kan tro att någon förklaras civil när kriget pågår. Mm. Och vi har nog sånt arbete här så att fast ändå är invalid så duger du väldigt bra till det. Så att ja, jag fick knöl i vägg, de heter. Det löns inte att diskutera. Nej, det gick inte. Hur har du klarat dig sen efter kriget? Hur har ditt liv gestaltat sig? Du är ju en krigsinvalid. Ja, jag gifte ju med en Jeppo-flicka och där var vi 3-4 år. Så började jag med en privatbutik här och hade den i 12-13 år. Så kom jag med hit till hade bokföringsbyrå i 16-17 år, vad jag hade här vid banken. Mm. Ja, och dit är den där arbetstiden ungefär. Precis. Ja. Och nu är du pensionär och nu kan du sitta och fundera på det du som passar dig för dagen. Jo, det är jag. Hur ofta händer det att man funderar på de här gamla sakerna? Jag har bra med det. Att jag tänker inte mina tankar så ofta på det. Nej, det gör jag inte. Men du är med i veteranföreningen? Jo, naturligtvis. Jag har varit i styrelsen mycket år. Jag har varit kassör, jag har varit sekreterare och jag har varit ordförande i veteranföreningen. Så jag har haft alla dessa tjänster. Men sen jag fick det besvär med hjärtat så väldigt. Jag har ju pacemaker och det blev sen 3 gånger så, i följd. Så att det, det fick, som det heter, knugga liv i mig. Jag dog bort. Så då ville jag bli av med det här. Mycket uppgifterna som jag hade. Jag hade varit tränare här i idrottsklubben. Och jag hade att göra med ungdomsförening. Och det var flera sådana saker. Jag hade skolnämnden och skolstyrelsens ordförande här i Jeppo. Då vi byggde skolan. Så det var det mycket sånt där extra. Men allt är bortputsat. Jag hör till Lionsen. Mm. Och naturligtvis hör jag till invalidföreningen. Och det här veteranföreningen. Vi är här i Jeppo ungefär 50 veteraner kvar. Och utav dem så är 12 invalider. Vi är 4 som har 30% eller mer. Som får då 4 veckor i år där på sjukhemmet i Karleby. Och de som har under lägre procent får ju. Det har ju varit tredje år blir varannat år på det där viset. Och nu har ju beslutat om att veteranerna också ska börja få sin behandling där. Så att jag har nog fått 15 veckor massage där, så jag reste då dit. Och det har nog en del av de där veteranerna varit där och börja få sin behandling. Hur ser du på veteranernas och krigsinvalidernas situation i Finland just nu? Det har inte varit det bästa i alla avseenden tidigare. Nej, det har inte varit. Men jag måste nog säga att för oss som har större inkomst utav det där invalidpensionen så har det på något vis lättare än det där som ska leva med de små pensionerna. Det har vi faktiskt. Mm. Då gäller det ekonomiska. Vad man då sen har utav det där är ju en annan sak, men att nu är det ju också många bland veteranerna som är väldigt illa till med hälsan och sådana där som är äldre, och vi blir ju gamla allesammans. Just det. Och de hårda åren har märkt sig. Ja, det gör det.
Det blir ju över 70, 72, 73 år nu, de yngsta klasserna. Ja. Ja, då vet man då sen. Och, det. Och många gick bort för jo, länge sedan. Ja, vi hade 32 här i Jeppo som stupa. Och sen är det ju... Det var ungefär 200 som blev inkalla här. Mm. Inte samtidigt, men under den där krigsperioden. Ja. Ja. Om man då säger att cirka 50 är kvar så är det 25%. Ja, det talar sitt språk. Ja. Ja, John Larsén, vi får tacka dig för att du gav dig tid att berätta för oss och för en yngre generation ytterligare om de här åren som många kanske inte vet så mycket om och tänker så mycket om. Det har aldrig varit lätt att vara ung, men inte var det lätt på er tid heller. Nej, det var det inte.